gå in, du och lägg dig. Och sen nu har det varit så många grejer att man liksom, men hallå. Sen undviker han ju arbetet hela tiden. Men då får man ju också, då får man ju en uppfattning om att han inte, att han kanske inte tycker att det är så roligt. Ja, men det är lite så. Han säger väldigt mycket och så händer lite. Just nu är ju Daniel förstoppad och det är ju jobbigt. Men han har nog haft riktigt ont, kanske. Vi spekulerar kring det. Kommer det bevis på att han verkligen är kass, då är jag den första att be om ursäkt. Men alltså, jag tror att han kanske trodde att farmen skulle vara någon annorlunda eller någonting. Jag tror att han skulle rida liksom. Ja, yeah, lite mysställe liksom. Där han kan sitta och fiska lite. Mysemester. Ja, yeah. Gå pilla lite i grönsakslandet. Liksom. Daniel, han gav ett första bra intryck. Men han är väl den enda som inte gör någonting här inne. Han börjar få mer och mer negativitet mot sig. Och det är ju självförhållat, tyvärr. Pilla lite navelud. Fy fan, vad taskiga jag är nu. Ja, nu är vi taskiga. Usch, usch och fy. Fy på oss. En människa. Ja.